Ni ser området, det handlar om Stensjön. Det är en väldigt populär fiskeplats. Närmare 10 000 fiskare besöker varje år Stensjöområdet. Det är enligt Grycksbo fiskeklubb. Och det var alltså där som en man hittades död under förmiddagen. Strax innan 11 inkom larmet till polisen. Och det handlar alltså om Stensjön som ligger nordväst om Falun. Och vakthavande befäl hos polisen säger till Expressen att det enligt vittnesuppgifter ska ha varit något form av bråk på platsen. Och ett vittne berättar också för Expressen hur vittnet hört skrik i ungefär 30 sekunder. Polisen har också gripit en man i anslutning till platsen och den mannen ska vara i 50-årsåldern. Men hur den mannen ställer sig till brottsmisstankarna, det är ännu oklart. Men den gripne mannen som då ska vara i 50-årsåldern greps alltså i anslutning till platsen. Och här ser ni bilder från den aktuella platsen. Det är alltså en sjö vid Grycksbo utanför Falun och sjön, det är ju den populära fiskesjön Stensjön i närheten av Grycksbo vid Falun. Här ser ni kartan också på platsen och det var strax innan 11 som larmet kom in till polisen. Och det ska finnas vittnen på plats och polisen förhör alltså vittnen just nu för att försöka skapa en bild av vad som hänt. Och en man i 50-årsåldern har också alltså gripits. Polisen har spärrat av området och förhör nu alltså vittnen. Och här ser ni också en bild från platsen. Och ett vittne berättar för Expressen att det aktuella vittnet ska ha hört skrik i ungefär 30 sekunder.